give it up. This is what we came here for. We came here for love. I know this, I know it's enough. This is what we came here for. Det här var fantastiskt. Jag gillar det du gör med händerna. Och det som också är väldigt fantastiskt, det, din klang, din röst på höjden är så rik och så mustig. Man blir helt lycklig. Jag kan inte vänta mig och se vad det här kommer ta vägen på den här resan. Jättehärligt. Ja, då kanske det är lite konstigt när jag då tar över och säger att det är väldigt tidigt i tävlingen. Och jag säger det för att jag vet att du kan sjunga väldigt bra. Idag var det falskt på säkert 8, 9, 10 ställen och väldigt svajigt. Det är viktigt att du vet det så du inte, för att du måste växa. Hon måste få veta sanningen. Herregud. Sanningen är viktig, men det blev ändå en revansch, Nadja. Välkommen tillbaka till tävlingen. Det måste väl kännas skönt när du väljer rätt låt också, eller hur? Oh ja, verkligen. Magkänslan har varit bra. Mm. Ja, pampiga låtar passar dig. Bra, yeah. Nadja. Bra. Tusen tack. Absolut.